Tjena folket och välkomna till en sprillans ny video. Vad var det ni precis såg? Ni gillar ju de här. Ni verkar gilla de här. Flera hundratusen visningar har de här dragit in åt mig på den här kanalen. Så det vore ju dumt att skita dem helt och hållet. Så idag ska vi laga mat med riktiga CSGO-knivar är tanken. Och det blir tacos, Tex-Mex, vad du nu vill kalla det. Hej Macarena och Mexico och du vet. Och jag har med mig en hjälpreda idag, Mio Dorsch. Han har fått en slickepott som han använder mycket, mycket, mycket flitigt, som ni kan se. Bra Mio, du är nästa Sveriges mästerkock. Ja, det är du. Och när man lagar tacos så måste man ju skära ett par saker. Och detta ska då våra kära CSGO-knivar hjälpa oss med. Woo! Och vilka knivar ska vi jobba med då ska jag förklara för er som är nya på den här kanalen. Det är då en kökskniv Fade. Det är inte en CSGO-kniv, men det är ju ett CSGO-skin på den då, va? Vi har en M9, vi har en Bowie, vi har en flipknife, vi har en Huntsman knife, vi har en gut knife, vi har en Karambit Fade. Varför är de flesta i Fade skin, undrar ni? Jo, för det är det snyggaste som finns på denna planet. Förutom hon som filmar den här videon. Och han, kanske. Eller inte kanske. För du är ju så söt. Ja, det är du. Ja. Hej, kollegor. Gillar du den elefanten? Gillar du den elefanten? Varför äter du på den då? Det är ju inte schysst. Men innan man börjar skära någonting så är det bra att börja steka lite köttfärs, va? Nej, nu glömde jag berätta en sak. Jag måste gå tillbaka nu. Jag glömde berätta det här. Här finns det ett gäng lappar. Om ni tittar riktigt noga så ser ni att det är namnen på knivarna. Så när jag ska skära en tomat till exempel, då tar jag en random lapp. Det är Emil som har hängt upp de här så jag vet inte vilken som är vilken. Så kommer jag ta en lapp och ta den kniven som står på lappen då helt enkelt. Det är bra att få sagt det. Så att nu när jag går mellan spisen och där så får jag försöka och inte se vad det står där. Det är ju svårt. Så vi gör så här. Först behöver vi lite köttfärs. Jag använder nötfärs, va? Och för att öppna den här behöver vi en kniv. Fan också. Ska jag ta en lapp då? Ja, jag får göra det. Vänta, jag går bort hit. Hasse. Där är du, Hasse. Karambit. Okej, okay. Den passar nog rätt bra för detta. Just eftersom den här är böjd. Det är svårt att skära saker med den här, kan jag tänka mig. Ja, men det här blir inga problem för Mr. Karambit. Den här är ju sylvass nästan. Oj. Lite smör. Och så lite smör på det. Jävlar, den var varm. Sänka lite. Och så in med köttfärsen. Och så är det oftast en grej här. Men den är lugn. Man kan göra så efteråt. Så, ska vi bara sprätta ut det här lite så återgår vi till videon sen. Så, sänker vi den lite. Så låter vi den köras lite medan vi skär upp lite grönsaker. Det finns ju bara ett problem här då. Det är ju att de här har varit med om en hel del saker. Kan man säga. Så de kanske inte är lika vassa som de en gång var. Dock vet att denna är sylvass fortfarande. Och den är rätt sylvass också. Men så vi börjar med en lök, tycker jag. Och så tar vi Hasses bodega. Gutknifen. Nej. Ja, den är ju lika slö som farmors rollator, alltså. Åh, gud. Ja, jävla skit. Fan. Ja, men det går bra. Ja, fan, det funkar ju bättre än mina knivar, riktiga knivar. Sådär, och jag gillar ju då att göra de här klassiska. Köra ett snitt så och sen så blir det sköna tärningar, va? Så det kan vi försöka oss på med den här tjocka jävla kniven. Det gick fan rätt bra ändå. Och nu ska ni inte hata på mig för att jag är dålig på att skära lök. Det är jag fan. Jag är rätt kass på det överhuvudtaget. Jag tyckte fan det funkar rätt bra alltså. Det här går att käka. Absolut. Försöker vi en gång till här då. Jag behöver inte göra så jävla tungt egentligen. One thousand years later. Fint! Och eftersom Emily vill ha mindre lök än vad jag vill ha generellt så brukar vi lägga det vid sidan om, va? Så då gör vi det. Utan att spela för mycket, Daniel, ditt jävla trattskaft.
Det är jättesnyggt. Jävla fan. Nej. Jävla skit också. Nu skär alla ninjor löken någonstans. Fan. Åh! Det är bara jag som har stått med simglasögon någon gång och lagat mat. Just det, ni märkte inte det att jag ställde av den här lite för den är färdigstekt va? Så vi lämnar den en liten stund, sen så värmer vi upp den igen och så på med krydda och så lite vatten så att det vattnar till så blir gött. Okej, gut knife. Får fan mycket bra betyg. Jag är förvånad. Den här är inte jättevass faktiskt. Den här är typ bättre än min vanliga kniv som jag använder i matlagning. Det var ju helt sjukt. Ja, gött. Och nu då? En paprika. Vilken kniv kan tänkas vara bäst på denna? Jag hade nog valt den. Eller den. Ta. Ja, nu tror ni det är riggat bara för jag fick kitchen knifen också. Fan. Hatar när det blir så. Vad säger du om det här då? Vilken kniv. Den är stor den här va? Den är lika stor som pappas skohorn. Den får inte du. Den här får inte du leka med. Ännu. Det är inte det att jag inte tror att... alltså jag tror inte att du kommer skada dig med den, Mio. Men jag är rädd att du kanske mödar oss. Mödar. Bra Sverige. Ha, let's go! Och paprika. Då är det ju bra... Mm, den var bra. Då är det bra att skära runt själva mitten, va? För att den är bäsk och det är kärnor och det är fan helvete där inne. Okej, den var inte jättebra på det här. Fuck me. Nu blir det en massa kärnor överallt. Ser du kärnan i det blå? Allt du önskar kan du få. Pappa Toki. Pappa Toki. Bort med alla kärnor. Jajamän. Nu när man skär paprika, va? Så är det jävligt viktigt att man inte skär på den andra sidan. För då kan man slinta och skära av sig fingret. Det är inte bra. Man måste vända på de här rackarna, förstår ni? Skär vi såna här små fina strimlor först då, va? Och som sagt, ni ska inte mobba mig för att jag är dålig på att skära eller någonting. För att... Nej, funkar nu. Funkar den bra. Den där delen skiter vi. Tar den här lilla rackan. Du vet, storleken spelar ju ingen roll eller har betydelse eller vad man nu säger, va? Och för att den är mindre betyder det inte att den är mindre god. Nu ska vi para upp dem här lite så här snyggt. Eller något. Jag vet inte. Nu bara hafsar jag. Och... Helvete. Okej, den här var inte jätte... Matta fingret. För fan. Så ska man skära paprika. Det är det mest effektiva sättet, har jag hört. Det fungerar kniven jävligt bra till. Så, då ska vi ha den stora skolen för här blandas alltid. Förutom tomat, för det hatar jag. Kökskniv, betyg. Dålig i början. På det där när den skulle genom skinnet. Men ja, den är väl inte sylvass direkt. Så det förklarar sig. Nu då, en gurka. En gurka. Nu hade jag velat ha flipknifen faktiskt. Det tror jag känns som ett stabilt val. Jag tror att det kommer bli bäst. Vad tror du? Jaha, du håller inte med då? Nej. Oj, nu. Dumbo gick. Vi tar någon. It's a... den då. Bowie. Alltså. Ja, det är då den här va? Ja, den här kommer ju inte gå. Men med våld och vaselin, lärde mamma mig, då går allt. Ser ni hur dålig den här är? Det ser inte jätteväl skuret ut. Det här blir ju det sämsta på hela tacobordet. För helvete. Ja, nej men det blir bra. Något. Men jag tror vi kör på hack-slash-tekniken igen här nu, va? Ja. Man kommer ju långt in, har jag hört. Vi får ta en i taget när det är värdelös. Så. Och hack, hack. Man måste hugga. Det här är en huggkniv, vet du.
Man mördar ju folk med den här. Förr i tiden. Fuck off and die. Så! Vilka små fina bitar det blev. Riktig lyxmiddag detta ju. Ja, helt gott. Ja. Så. Lite stora bitar kanske. Men vem fan bryr sig? Gör du det? Nej. Gör du det? Nej. Ja, betyg -7 på den. Nu är det... Va? Ja, nej. Ska vi se vilken vi får då. Vart tar vi lapp? Där har vi lapp. Huntsman. Yippee! Min favorit. Hur är det denna? Kanske har potential. Jag har typ aldrig skärt en tomat, för jag äter ju inte tomat. Men det där gick rätt smooth. Men jag har hört att den här mittendelen är äcklig, va? Så jag gör så här, den tar jag bort. Ja, och nu då? Nu gör vi så. Ja. Fan. Och så måste han skål till det också. Det här blir bra. Och så delar vi på det 3-2 gånger. Ja. Ja, det är trögt. Det gick inte hela, alla kom inte med här. Så gör vi samma här då. Det här tyckte jag den var svinbra på. Och bara liksom... Eller svinbra vet jag inte, men man får ju såga typ. För att komma igenom. Och så kanske vi kör 2 bara. Eller 1. Ah! Tomatos! Med en handsmed knife. Helt okej. Helt godkänt. Faktiskt. Det är inte toppbetyg, det är det inte. Men klart godkänt. Det måste jag säga. Sen var det inte jättefin hackat, men det är... Ja. Det är shit happen så. Sådär då. Dags att lägga på kryddan. Eller lägga på kanske man inte säger. Vad fan har jag lagt det? Det tar mikrovågsugnen en gång. Åh oh, jävlar! Såg du? Det blixtrade i den. Kör man runt där lite, va? Det här är ett matprogram utan dess like. Nu ser det jävligt torrt ut och tråkigt, va? Är du mer matig? Ja, nej, det kommer jag nog aldrig bli. Du vet, man måste ju ha smaklökar för att hålla på med mat. Så brukar jag säga att bara ta ett vanligt glas. Med vatten. Så. Och så slår man i det här. Så får det stå och dra sig en stund. Så blir det jättegott till slut. Toppen! Ja, nu tänker jag använda flipknife resten. För jag har inte fått använda den någonting hittills. Nu ska vi ha alla andra tillbehör. Typ ost är jävligt gött. Det är, kolla vad bra den här funkade det. Helt sjukt. Kör vi här. Bara för att... Oj, nu är vi 2 personer här. Så det kanske blev lite mycket. Jävla pucko då. Nu har vi nästan allting färdigt. Lite sån här. Det behöver man inte en flipknife till. Man kan ju dra av den. Men varför har man en kniv då? Oj, nu kom den med ändå. Varför öppna vanligt när man har en CSGO-kniv? Alltså det är så onödigt va? Sådär. Och jag själv lägger på lite sån här Sankt Marias hot pepper sauce. Tycker den är... Den är lagom till just det här, tycker jag. Annars har jag ju den som jag prankade Emily med. Det var kul. Så den ska vara också. Nu ser köttfärsen klar ut. Då kör vi ner den här i någon djup tallrik bara. Sådär, mina barn. Har ni en tacos tillagad av en gamer? En CSGO-tönt? Vad har ni för tillbehör på eran tacos som jag inte har? Jag har hört massa konstiga grejer. Typ banan hört. Ananas hört. Jag har hört... konstiga berättelser om allt möjligt faktiskt. Jag väntar här nu. Det här måste jag öppna. Och, hur bra som helst. Flipknife in my ass heart. Man. Tyckte ni att det här var lite roligt så får ni jättegärna tumma upp videon såklart. Och prenumerera då givetvis. Det ju, hade varit schysst. Så syns vi helt enkelt i nästa video. Men tills dess så får ni ju då ha det så sjukt bra. Ni fattar vid det här laget, hoppas jag. Puss.